kan göra. Ja, det kan vi göra. Men vi har den. Trollvike. Börjar bli lite åren faktiskt. Men försöker spela det gott jag kan. Och jag heter Sonja Sandström. Jag är brorsdotter till Sture. Min pappa heter Erik. Och jag är lite yngre än Sture. Och håller också på så gott jag kan. Och spelar. Bor i Uppsala. Det var stump kanske. Ja. Mas på kraspen då. Mas på kraspen? Ja. Ja. Den spelades ju hemma där. Jag bodde i stället som heter Maspen när jag var liten. Då spelade den mycket där. Pappa och mina bröder. En syster också spelade. Då kunde inte jag vara för liten då. Jag fick bara lyssna. Men du fick vara med i alla fall. Ja, jag hade ingen chans att komma undan. Okej. Så. Då satt i kök. Och hela familjen var i kök. Det fanns ingen värme i de andra rummen. Nej. Det var så på den tiden. Spelar de mycket, liksom, inte bara när det var folk eller dans eller så, utan de spelar? De spelar väl lite bara då och med någon kväll. Eller. Ja. Inte så mycket. Då var det kanske mer på söndagar kanske, var som lediga då. Jag försöker under valsen då. Thank you.
såg hon spela så mycket. Var det därför de, den hette så? Ja. Jaha. Grappa på. Det är rätt så fint egentligen. Ja, ja. Hade de någon favoritlåt då? Ja, det vet inte. Nej, jag kommer inte ihåg. Det var bara 5 år då, ja. Eller 7 var den flyttade därifrån. Han ville inte lyssna så mycket egentligen. Men då ville jag sova i stor, ja, i spisen då. Man hade en stor häll där med varmt. Ja. Varmt och skönt. Så var du din allra yngsta i Skåland? Ja, det är spojken. Som bodde omkring er. Kusiner till er som spelade också. Ja, inte direkt. De spelade inte dem. Kanske hade någon, någon fiol eller någonting, men de spelade väl inte offentligt i varje fall inte. De var bönder allihopa. Det är sådär. Jag ska ta en Masbo-pulkett då. De spelas mycket där hemma i Masbo. Små korta buketter. Thank you.
en stor, en sån här lång kåk som här. Och i ändan var det en stor sal då. Där kom folk och dansade på höstkvällar och det där då. Så pappa spelade Kalle Wollmer och farfar kanske då, tidigare då. Han bodde också där. Ja. Då, ja. Mm. Hände det ofta att de hälsade och dansade? Det var väl lite på vissa lördagkvällar de kom då. Det var väl, ungdomen hade inte många tillfällen att dansa kanske. Tyckte de att det fanns på musik och rum där då, så kom de. Mm. Och sen var det tidigare på hösten var de ute på logen då. Spela lite och dansa. Då var det bara 20-30 personer kanske. Som kom? Ja. Mm. Ja, det räcker ju till. Det räcker bra ändå. Det var trångt så. Men man hörde i alla fall lite. Mm. Inte för att jag kommer ihåg några låtar. Nej, men du kommer ihåg. Det kanske den kom in i kroppen ändå, om man säger. Mm. I medvetande. Jag vet aldrig. Dansa, Kalle och farfar någonting själva? Eller bara spela dem? Kalle tror jag inte. Ja, knappast dansa som någon dansa. Min pappa tror jag inte dansa. Mm. Inte vad jag vet. Jag har inte hört någonting om det. Han spelar väl bara. Ja, det var lite dansa. Och Kalle spelade också mycket på den tiden. Mm. Nej, Erik var väl heller inte så mycket. Nej, han dansar ju aldrig. Nej. Eller sa han åtminstone. Nej. Och inte du vet. Inte jag heller har dansat. Det blir ju mest speleri. Mm. Det är tur för oss. Här, som vi höll på med ett tag här. Flebro tycker jag är väldigt fin. Jaha. En polska från Flebro, ja. Ja. Ja, den var det som Strömsbergs folkdansare var och lyssnade på. Det var en bonde i Flebro utanför Tierp, Tierp kyrka. Han hade ställen, men han kunde inte spela själv, men han trallade den där låten för dem. Så täckte han upp den. Sen har han blivit riktigt populär nu, alla möjliga spelare. Mm. Folkdansarna gillar den. Det är väl när sådana ställen man får lyfta damen lite extra. Thank you.
som är lite speciell variant på. Ja, med gamla. Mm. Just det. Som är lite annorlunda än de vanliga, eller? Är det en familjeversion? Ja, precis. Ja. Den mungelåten användes som skolsång en gång i tiden också. Det var inte text och grejer till det. Mm. Men nu sjungs han inte mycket vad jag vet. Det är inte många som känner igen det. Det är den gånglåten. Man kallar den för mungelåten. Men en del kallar den för Storstugans marsch. Också. Sen finns han ju som i Österbybruk som har som vagnshusmarsch. Precis. Ja. Mm. Bromssträcka? Broms, ja, de stannar upp då. De hade för en bromssträcka. Men det är lite kul med den låten eftersom det är en speciell variant av många låten. Ja, en del spelar lite annorlunda. Finns det någon mera variant till? Mm. Jag tror att det var en väldigt populär låt det här. Ja. Jaha,
Nu är en polska av en skomakare i Vändelsocken som Erik spelar mycket med. Och han spelar nyckelharpa, spelar silverbasharpa mest han. För det fanns inte så gott om såna här då, signal egentligen. Så att den polska som Styrberg spelar, som Erik lärde sig honom. Det är ingen namn på den heller. Polska efter Styrberg vill jag. Ja. Kyrkan i Örbyhus. Precis då så lossade jag frågan från stråken. Så jag fick byta stråken och det blev ett stavbrott. Ja. Kallade vi polskan för stråkvallet. Det är bra. Thank you.
Fina. Kärleksvansen, det är någon, jag tror jag hörde den först när Sture spelade en gång på Ekebyholm. Jaha. Kan det stämma? Ja, jag håller det. Sen pappa spelade. Ja. Är det som är gammal då? Ja, den är gammal. Den gammal vals, ja. Fast då hette han inte kärleksvalsen, utan det var bara en vanlig vals efter Anders spelade. Pappa heter Anders. Spel och har på stämmerspelaren. Den blev ju väldigt populär den. Ja. När den blev upp. Att den, ja, det är ju att den, eftersom det är många som spelar med så tar de gärna på som allspelslåt. Mm. Och så passar den bra på både fiol och nyckelharpa. Ja, hon gör mycket bra. Ja. Båda. Jag kommer att tänka på den här julaftonsvalsen. Ja. Fast jag kommer inte ihåg hur den heter. Var det den? Ja, det var den. Ja. Vi tar den med då. Den där valsen fick det namnet på grund av att det var en kille som ringde till Erik en julafton och ville ha den där låten inspelad på telefon. Så det kan heta julaftonsvalsen. Thank you.
gammal Masbo vallster där egentligen. Ja. Eller? Ja. Låter som en vallsusvals egentligen i stil. Mm. Ja, det skulle det kunna vara. Det var den modellen på dem på den där tiden kanske. Mm. Valserna. Lite, gick lite fort kanske. Då dansade inte det där vinervals direkt. Mm. Du har inte spelat någon gång på länge. Nej, vi kanske ska ta någon. Vi ska ta den här Hellstedts till exempel. Ja, det är bra. Den här efter Per Hellstedt då. Mm. Vi börjar med den kanske. Det finns en till som efter Olof Hellstedt, det är pappan, det är Per. Mm. Den har ju blivit vanlig här uppe i norra Uppland särskilt, den här låten. Kanske inte nu, men förr var det mera. Spelar den nästan jämt varje tillfälle. Jag har 4 minuter kvar på rullen, så det är nog bäst att jag byter film. Vi tar lite rast tror jag också. Ja. Det blir bra. Perfekt. Ja.
Apparaten. Så fin apparaten. Du vill prova någon mer av vas på låt? Ja, har du med det där? Liksom. Kan vi ta den där ur polska? Den kan inte ha den från trakten den då. Vad jag vet. Det är inget annat om en måste. Tänkte jag tjofaderi. Skubbergen. Det är en polska från en gubbe här i. Det heter väl Skulberget där gården han bodde på. Han gjorde, byggde harper också den där gubben. Söderström hette han. Byggde silverbrasharper. Det blev i folkmun då blev det kallade Skubberget bara. Ja, precis. Men han spelar inte själv då, eller? Ja, det är så han spelar något kanske. Lite då? Inte så mycket. Mm. Men det var ju polska efter honom i alla fall. Som Erik Nelson. Han var väl dit och tror han köpte en harp av en. Jaha. Han var, innan han började göra själv. Mm. Och då, men sen spelade han den låten för en gubbe här i Smejan. Han tyckte det som var tjofader i Skubbergen. I slutet. Thank you.
försvann för den här tagen. Det gick. Tror jag. Vi kom, vi hittade han. Han kom tillbaka. Ja. Ska vi prova om handvakten eller något sånt där? Ja, just det. Han tar lite lugnare låt. Det är en låt som Erik då. Sonjas pappa som har gjort den. Eller komponera heter det. Mm. Hålla på och gjort. Hålla på och gjort. Ja, jag sa det. Ja. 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 Det gjorde han väl till en gudstjänst vid Sjönströmmaren här utanför Tobo. Han skulle ta en ny låt där, tänkte han då. Nyligen kommer på då. Men sen när han skulle tillspela den då, så hade han ju glömt bort den. Alltså. Han sa så här, jag fick ta en annan gammal låt istället för att han blev så här. Så förlåtligt. Sen när han kom tillbaka sen då, man, jag vet, satt väl antagligen någon vysla när han åkte hem. Säkert. Ja. Thank you.
Ja. Och där då. Dubbeltonar och sånt. Ja, lite sånt där. Ja. Hur var det nog mera polkett kanske? Det var länge sedan. Ja, just det. Ja. Ska ta en maskbrygga till då? Ja. Nummer två. Nummer två. Ja. Mas på polkett. Nummer två. Det var den då. Mm. Nyckelharpa. Ja. Han var väl dragon, var väl tillhörde krigsmakten, har varit hörde till hästkompani, om man kan kalla det, eller, ja, och ryttare i alla fall. Då hade han ett dragontorp och Dannemora. Och han fanns det låt. Men det är inte så många låtar. Var det, är det samma låtar som är efter Anders, tror du? Ja, mycket. Det är väl en del av dem är väl efter farfar, ja, jag tror. Ja. Mm. Eller var fick Anders sina låtar ifrån? Mer? Ja, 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 men det är det. Men det kan vara efter farfar. Ja. Många av dem där med, ja, som säger efter Anders. Mm. Jorgen har väl hört om efter sin pappa. Ja. Det är nog så många av dem. Men den här vet man säkert det. Efter, ja, Lars också. Ja, sen har vi en annan polska med sen. Ja. Storfila, ja, till exempel. Ja, just det. Ja. Det var det. Nu kan jag ta en av de här. Vi tar för en dår då. Ska du ta den där? Ja. Först. Sen polska vi säger. Bara för att ha ett namn på det.
takt ändå. Ja, ja. Konstigt att de har fått det namnet. Ja. Vet du varifrån det har kommit? Jag vet inte vad det blir så. Det har bara dykt upp. Ja. Det är så. Har du ett namn på det? Nej, det är bra att det finns ett namn. Ja. Det. Ja, för det mesta är ju namnlösa alla. Ja. Tåta. Till och med namnlös nu. Ja, precis. Utan namn. Det är utan namn. Ska vi spela den kanske? Ska vi ta den? Det är en låt som heter Namnlös idag. Ja, ja. Erik gjorde den där han. Och, men sen fick han aldrig ihop en namn på honom. Nej. Han sa ju ofta att det var att göra en låt var inte så svårt, tyckte han. Mm. Var värre att titta på namn. Ja. Ja. Han tycker att namn i alla fall. Ja, vi ser. Namnlösen. Förut
så pratar vi om De Geers polska. Ja, just det, det är. Valsen som den kallades. Ja, just ja. Den gamla Masbovalsen. Mm. Det är också en sån där som har blivit en allspelt låt mycket. Ja, förr i alla fall. Ja, men nu kanske den har gått ner lite grann i intresse, men ja. Ja, den blir kör. Det är också en vanlig låt, om man säger. Thank you.
spelades mycket. Alltid när vi träffades liksom. Ja, ja det var släkten, väl. Liksom. Ja, det blev som Hilda och fram med fiolen och, ja. Och Kalle och sådär. Stående. Det var alltid det, ja. Ja. Och när det låter från Tobo som ja. Tänkas Per Anders Erik, vi säger det. Just det. Ja. Det är bort den här. Nej, men det är vilken tänkte du på då? Och jag tänkte på Wenggrens vals, som det spelar ju Per Anders Erik också. Liksom August Bolin. Mm. Det hörs att det är samma låt. Ja, det är ju bara ett fåtal toner som inte är lika. Just det. Det är som en liten springvalsaktigt kanske. Eller trippvals kanske. Mm. Det går lite. Det är mycket toner innan. Mycket toner. Ja. Prova med det. Ja, visst. Erik spelar han harpa? Nej, han spelar fiol. Han var fiolspelman, va? Mm. Då spelar han kanske lite andra tonarter oftast. Ja, det gjorde lite mer som G och sånt där. Ja. Ja, precis. Den här är nog polska efter honom. Ja, det stämmer. Jag vet inte om det som vi spelar. Ja, och sen... inte den efter, va? Ja, det var det. Fast det kanske kan... ja, den. Det är för ja, det är som Erik lärs av för Anders.
pension på skatten. Ja, det tror jag. Ja. Det går säkert. Men de är lite ovanliga. Ja, det är lite annorlunda stil på dem. Ja. Var han från Tobo? Eller? Ja, han var därifrån där, också. Ja. Född där, antar jag. Pappan jobbade där också. Per Anders. Ja, visst. Detta han då, ja. Mm. Det är Per Andersson egentligen, men i bruket där kallade de sig om Per Anders. Då visste alla vem det var. Mm. Alltså, pojken var Erik, så här, Per Anders Erik. Stackar. Många förnamn, man har reda på det. Ja. Jag tänkte på din låt då. Den som du har gjort. Jaha, eller bröt hopkok. Ja, jag satt hemma och försökte få ihop. Ja, den första reprisen hade man väl kunnat lite haft förkänd länge. Men andra sen då, måste jag ha någon annan, tänkte jag. Mm. Som bihang då för den där. Det blev en, vi kallar för hopkoket. Det är egentligen två låtar, så det är inte gjorda samma gång inte. Nej, det kanske inte, du kanske inte förstår. Klocka på dig. Vet du vad? Till.
Just det, så var det. Och den är alltså efter? Det är väl också den här som vi spelade förra gången var Per Hellstedt. Mm. Och den här heter Olof Hellstedt. Det är pappan till Per. Då spelar han här då. Thank you.
finns ingen namn på den heller. Nej. Polska efter August Bolin. Spelades av August. Ja, just det. Det är jag. Är August Bolin en som du själv har träffat? Eller var du för ung? Nej, jag har träffat honom och inte spelat ihop. Men jag har varit på stället där han har varit med och spelat. Mm. Han var med i Spelmansförbundet. Blev till 45-6 eller vad det var. Han startade. Ja, de fyllde i år 60 år. Så då är det 1946 så. Såg han där. Mm. Han spelade. Och då, han var en duktig spelman. Mm. Spelade på en nyckelharpa och fjol. Mm. Jag kom på en liten vals som Erik spelade för länge sedan. Som han hade nog lärt sig av från gubbarna i Tobo. Han spelade väl därifrån. Man får kalla den för gubbarna i Tobo. En liten vals. Thank you.
finns ju en vem som har originalet, den där, vi säger att det är Uppland. Ja, vi säger men det. Dalarna säger att det är från deras håll. Ja, de är ju väldigt lika. Men jag först och minst med. Ja, eller ja, andra också. Vi är väldigt lite där med. Ja, det var vi faktiskt. Visst. Ja. Det är väl alla släkten då på något sätt. Ja, det är ingen fara. Den där gamla disavalsen där då. Ja, just det. Lite för Disa vals, men det är egentligen inte den äldre, den här. Mm. Och August Bolin gjorde inte man kallar för Disa vals, men påminner lite om varandra. En aning. Mm. Inte så mycket kanske. Nej, det är väl lite början. Det är den där lite gamla stråkdagen. Ja, just det. Prova av det. Ja, vi gör det. Stures byskalle polska. Den där. Ja, så den är den har studien. Det är som sagt där. Jämpolska. Egentligen, ja. Precis. Det är den byskalle egentligen, fast Västlän gjorde spelarna också, då kanske han tecknar ner någon annan på sitt vis kanske. Jag vet inte. Det är så.
Liknande det. Det jämn polska till. Ja, det är väl allihopa byskande nästan. Den här jämna. Ja, ja, de är det. Ja. Hitta på någon där kanske. Som att man gör Kinas polska. Ja, den har vi också då. Ja, just det. Den tycker jag. Ja. Hon bodde samma socken som vi är nu, i alla fall Vändelsocken. Mm. Att de bodde på östra sidan Vändelsjön. Smultronjärde heter det där. Och sen flyttade de väl till Knippland. Det är väl mest dragspel, man spelar lite harpa. Och fjolme tror jag. Sen hade de en bror som hette Gustafsson. Ja. Vad spelar han? Spelar han? Han spelar nyckelharpa. Han spelar nyckelharpa. Ja. Thank you.
Har du mer än en? Eller mer än ett par stycken? Ja, det finns en jämnpolska också efter henne. Ja. Som man säger det efter som på den sida. Men det är nog de enda jag... Och sen har vi en skojarpolska. Är den efter henne? Hon spelar den och vet jag. Jaha. Ja, vi kan testa. Ja, hon spelade med. Det är en som heter Walter Ek. Han bodde i Sandemora. Han spelade mycket med henne. Han, jaha. Han spelade dragspel. Han har lärt sig den låten av henne. Ja. Men det är hon som har gjort det rätta, men hon spelade han. Ja, just det. Sista ja, stråken. Ja. Kameran ser att det finns massa sådana här fat runt omkring dig. Ja. Är det någonting som har med spelningen att göra eller är det bara vanliga gamla fat? Ja, det är mest det här som sitter bakom sådana här. Det har jag fått från hembygdsföreningen i Vänden då, för att jag höll på att spela då. Kommer där, vad ser du? Jo, där står Sture kan jag se där. Sen harpa säger jag och sen under. Står det någonting? Vad står det där under? För folkmusikens främjande i Vendel kanske det. Ja, det är fint. Det är ja. Jättevackert. Det är grötfaten där. Det är gröt, det stora eller det stora. Det där högst upp där. Det är grönt. Det är ju vatten. Ja. Så det är glögg? Mm. Jul? Ja. Jaha.
så att det var den spelaren. Den är efter Gösta Hellström. Ja, vi lärde oss Gösta där. Från Strömsberg eller Västland. Vi försöker. Han byggde harpa för Erik då, i Österbybruk. Och sen skulle han lära sig spela med oss. Han lärde sig lite grann. Och sen på den där polska då, som han gillar och kallar den för tandpetaren. Han har dragit namn på den heller. Thank you.
har vi folket, var vi, eller Fortis har vi inte kört den än. Nej, det har vi inte. Nu har en sån med då. Ja. Ska vi ta då? Stigbergaren har förstås. Ja. Det kan vi ta. Finns det fler än. Inte för uppländet, inte för gott då. Skottisar här också, särskilt. Mm. Inte vi i våran släkt har inte med skottisar alls. Det är lite konstigt. Mm. De var inte populära då kanske. Nej, det kan vara att de inte kommer än. Nej, precis. Ska man tänka så här, Stigbergaren då? Stigbergskottis. Det har vi spelat ihop med. Åtminstone Erik har spelat med. Ja, det har vi. Thank you.
den. Men ska vi ta den också? Ja, Storstinas polska, det är efter farfar. Dragonen. På Båtsman däck, det har vi inte gjort. Nej. Gamla Båtsman. Där. Ja. Prova det, men den gammal. Det finns varianter på andra låtar eller alla möjliga låtar, så att det kan finnas en helt annan låt nästan. Ja. Fast det är samma, kallas lika. Nu var det dumt. Ja, visst är det. Men det. Thank you.
Westman. Den är bra. Tidigt. Har du mer av Erik som du kan ta? Ja. Vi kanske ska prova spelmaskeri. Ja. Och eller var det någon annan du tänkte på? Ja, ja, det är någon. Två på folket. Ja, ja. Ja. Det kan jag ta polkett med kanske? Ja. Spelmaskeri är det först då. Och Erik. Flytta dit sen då. Det är en annan gård. En annan gård, ja. Ligger en annan socken till och med. Jaha. Långt härifrån alltså. En paril. Ja, en och här kanske. Ja. Så det var dit han flyttade och han gifte sig och det är där jag är uppvuxen då. Aha, okej. Okay. Mm. Thank you.
myren, stormyren. Stormyren? Thank you.
oss. Ja. Fick vara med, som det heter. Och hoppas att, ja, nu har vi fått höra några låtar ifrån Sahlströms familjen. Som vi spelar om i alla fall. Ja, hoppas att det är någon i alla fall som går hem. Det är väl säkert. Jo då. Ska vi ta en avslutningsdott då? Ja. Ja, var det borta? Ja, det har du.